Södermalmssidan liksom. Ja, och har du varit på Södermalmssidan? Jag har varit på båda delarna. Men inte vi tar, vi åker lite Sassrum. Ja, då går vi ner så här, om det inte är ösregnare. Så tar man båten över. Ja. Men jag gjorde det sist då, så har de ett nytt båtar som är för Det gäller för det här också. Ja.
Jag åkte på samma tåg i dag. Du vet inte vad jag ska säga. Nej, Viktor. På riktigt bort. Nej, men ni kan sprida ut. Okej, men Gabbe och Oskar, ni trycker ihop en. Det är så jag hänt. Det är han! Det är han, Matt, kom! Hassan. Abrahamsberg.
plan. Byte till bussar mot Mälaröarna. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av.
Upplandstorget. Kamu nak tengok apa ni? Vällingby. Mm.
Johanna Lund. Слабо, болишь, орно, что поймете, кто за чушники. Меня сыграть, кенди, кенди, слабо, болишь, орно, что поймете, слабо. Как там, как там, слабо? Я тебе не хочу умереть. Slutstation. Avstigning för samtliga. Ciao. Vad är det som är det? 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 Vad är det som är det?